Och Alva Solander i branten där. Då tar vi emot Agnes Gran, tid 1.0.41. 1.00.41. Placering 11 för Agnes. Vilma Forsberg har startat. Hon är från Åre. Och på start då Svea Thor från Duve, grannklubb till Åre. Åker på det, Vilma Forsberg har startat. Tyvärr. Vi har Alva Solander, två kvar. Alla Slander, åk 2, tävling 1. Och på start står Agnes Gran, som tävlar för Vemdalens idrottsförening. Svea Thor gick i mål där, tid 1.05.15. 1.05.15, och det är en andra placering så här i tävlingen. Först, åk 2, dag 1. Iris Kjellberg. Maja Björkman från Norrby. Nej, Sundsvall. Åk 1, tävling 1. Och där har vi startat. Tara Ölvestad. Och från. Sigurhagen och 2, tävling 1. Sigurhagen har startat och på start står Olof Eriksson. Olof Eriksson är ju då ambassadör. Fabian Kärnebo, åk 2, tävling 1. Mm.
nyrekrytering här i det andra åket. Ja, Fabbe. Även han från Jämtlands län, han tävlar för Bäddalens IF.